svenska kusten. Vi ska fiska i havet, någonting som jag aldrig har gjort förut. Vi kommer fiska, eller vi kommer rikta fisket efter ett berggylta och blågylta först nu. Och sen när vi har bockat av dem, då så är meningen också att vi ska ut på riktig jävla artjakt. Så vi ska få så många olika konstiga fiskar vi bara kan hitta. Det blir spännande liksom. Mm. Det ska även kunna finnas lite klorock och sånt där. Och det är jävligt coolt att kunna fiska där på svenska vatten också liksom. Mm. Ska vi köra? Det blir kul. Allt det här blir nytt. Nu är vi i havet. Då börjar vi med rulle, spö, lina. Ett litet beteslås som håller fast en tjock tafs. Och den behöver vara tjock så att den inte nöts sönder mot klipporna. Sen har vi en liten droppshotskrok med träkhuvud på. Och under där så har vi en gigantisk 20 grams vikt som hålls upp av en lite tunnare tafs så att den hellre går av eftersom man fastnar mycket i stenar och sånt. Sen så är det bara att släppa ner det. Så släpper man ner det till alla fiskar där nere. Och så hoppas man att de är hungriga och äter. För det är så fiske går till. Släpper ner den till botten. First drop. Det är en bra bit ner alltså. Så, nu är den på botten. Nu ska vi se här. Det där är superbrännande dit fan. Jag vill inte peta bort den här. Jag ska sätta på en ny räka. Det här vill jag inte ta i. Det är jävla tråkigt när det ser ut som en hejbabry. Ursäkta, jag ska bara ta mitt spö. Nu står jag rätt så still faktiskt. Ska jag droppa ner? Det spelar ingen roll vilket håll. Hajå! Hela vägen ner på 37 meter. Där. Var det? Nej. Så du kände det? Ja, det var ett mums. Härligt, härligt. Nej. Hej! Har du? Nej. Nu är den ju där och petar i alla fall. Som sagt, när man hittar de här, då tror jag att det kommer komma annan fisk också liksom. Så fort du känner de här små pillen, då vet man att det är någonting där. Nu fan, där hade jag en surr. Nu har jag fiskat. Ja, den har känts lite tyngre faktiskt. En liten torsk. Han bajsar på mig. En torsk. Inte den fisken vi är här för, men det är fisk. Är du kompis? Du ser, alltså, jag har ju lina spännen, så jag har ju ungefär en meter upp så här. Berggyltorna kommer så jävla mycket starkare. Du kommer känna när du har en berggylt, för den är liksom... Han skakar med fisken. Nu har fisken. Nu har fisken. Nej, det är en berggylta, garanterat. My god, jag vet inte. Den är inte till mig, jag har aldrig fiskat. Eller? Jag vet fan inte vad det är en berggylta eller inte. Jo, det är en liten berggylta! Haha, första! Bra! Kolla vad fina de är, visst är de fina! Ja! Det här är alltså fisken vi är på jakt efter. Bara att vi ska få dem betydligt mycket större. Ja, ni hamnar ser den. Bra jobbat, Kevin. Men man känner direkt när den är, för den är så jävla mycket starkare än. Stora, rakare. Nu har jag fiskar igen. Åh herregud, den där är liten. Nej, den här är liten. Det här är inte en berg, det här är typ en torsk eller sien. Ja, sa jag det? En liten torsk. En liten torsk. Det är ingen nyart. Nej, fan. Jag höll lite stryk. Nu är det typ på torsk. Nu har vi det bra. Jag glömde filma lite på den andra torsken, så här får ni se. Vad är det där så eller? Det är en liten torsk. Så där. Några fiskar. Ja. Har du fångat fisk eller? Nu gör man. Den här är en fin. Det är en fin. Ska du ha hoven eller? Råfisk. Ja, där är en råfiskare. Oj, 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 oj. Akta. Jäklar. Nej, det är en sier. En stark jävla sy. Nej, det är makrill för fan. Det är makrill. Och den fin jävla makrill. Vi har... Så. Yes! Ja, jag jävlar vad stark han var. Såg att han rusade och hade så. Nu ska han hålla dem på bästa sätt. Jaja. Ny firifronk. En makrill. En makrill. Känner man igen på ränderna. På makrillen. På makrillen. På där som står där. Det här är makareller. Det står makrill på fiskspråk. Men det var ganska fin. Jag har så jävla mycket piller och tid. Jag vet inte vad ni ser, men spötoppen den står så här. Nu har jag fiskar igen. Fan jag vet, bra. Det här är en finare fisk, det här är makrill garanterat. Det här är det är så jävla starkt. Jag ser skimmer, det är makrill. Det är makrill. Jävlar vad fin kroka. Ja, perfekt. Ja, det blir mat där också. Check. Nej, jag har fått en blågylta. En blågylta? Ja, fast den är röd. Oj, shit. Ny art. Är du med? Ja, det gör jag. Åh, vad fint. Det är den där jag vill ha, fast att den ska vara en hane istället för en hona, för då är den blå. Åh, oh, blågylta! Den är blå! Yes! Och du jävlar, han håller fan på att släppa där. Jävlar vad fin! Då är det bara, gör så här. Skynda! Jävlar vad fin han är! Åh, jävlar snygg! Ja, det här är min första riktiga blågylta. Här är. Ah. Snygg. Här har vi en blå. Och så här fina blir de. Nej. Är det? Yes. Får vi se om det blir större. Skaffa fina barn. Eller vad du vill. Vem är jag som ska bestämma ditt öde? Eller livet, rättare sagt. Är du kompis? Fy fan, vilken fin fisk. Dassel och spöregn. Det är också fiske. Ja, det är inte en dans på rosor varje dag. Eller? Så, okej, nu är det så här då. Det har regnat jättemycket så vi har faktiskt inte kunnat filma så himla mycket. Nu har det blivit uppehåll och vi har en väldigt rolig hov nu med en riktigt tjock bergylta. Och det vi tror är en bleka. En bleka. Det är en bleka. Okej, det är en bleka. Jag vet inte. Jag har aldrig sett någon sån här. Så. Men det är en bleka. Den är en ganska tung hov alltså. Mm. Åh jävlar vilken massiv fisk. Nu vill jag att du kan ta hoven. Håll upp att vi kommer upp det. Slänger ni inte över bord nu? Tar den under sig. Ja, de här håller man ju stadigt i. Ja, de där håller stadigt. Det har varit lite klurigt med de här småfiskarna att ta jävla gött. Men här har vi en stadig bit. Mm. Kolla. Ja. Ögon. Ja, mun. Pinna. Oh, precis. Kolla på helfisk. Vad kul. Vänta, jag ska ta den här briskan. Fan, snygg. Rulla in en boll och låt den rulla.